Född och uppvuxen i Billeberga på gränsen till Landskrona kommun. Mm. Och sen spelat i Helgarp. Du är nästan en Landskrona-påg. Ja, från trakterna i Landskrona i alla fall. Jag skulle inte kalla mig Landskrona-påg, men man har bra koll. Och bra koll kan vara viktigt att ha när det finns stora möjligheter att du får starta i det första Skånederbyt för året. Ja, men så är det ju. Vi har Livestam avstängt och någon behöver fylla hans plats. Och ifall det blir jag så är jag redo. Och Kalle Johansson som är uttagen i truppen vet vi åtminstone efter sin smäll med Kalle Wede här senast mot Gais. Och ni har spelat ihop för? Ja, vi spelade ju ihop förra året en hel del. Så det där ska nog inte vara några bekymmer ifall det är oss två som kombineras. För själv har du inte spelat så mycket på försäsongen eller säsongen 2018. Vad betyder det med att ha trygg miljö runt det? Du menar ifall jag har en trygg bredvid mig? Någon känd miljö helt enkelt, typ Kalle. Ja. Nej, men det är klart det betyder mycket att kunna spela med någon man redan har spelat med sen innan. Men samtidigt så har vi ju tränat nu under hela 2018 tillsammans, hela truppen här. Så man känner ju alla utan och innan till redan. Så det blir inga bekymmer. Vad säger du att dina främsta egenskaper är då? Mina främsta egenskaper är väl mitt spelsinne, speluppfattningen i kombination med min vänsterfot. Som vi fick se lite prov på i uppspelsfasen senast mot Gais där du fick väl dina första minuter? Ja, det var mina första minuter för säsongen här. Det var sköna minuter, det var det. Sen kanske det inte var en riktig jättematchbild där vi hade jättemycket spel bakifrån och så vidare. Det var med att försvara en ledning och kriga in det sista. Vilket vi gjorde jävligt bra. Vad betyder det att du åtminstone fick de här minuterna innan du ska kastas in i hetluften och inte kommer in iskall, om vi ska säga så? Ja. Jag känner inte att det gör något jättemycket för mig personligen i alla fall. Jag tror det är väldigt individuellt. För jag har tränat på hårt nu under hela året och försökt vara redo för chansen hela tiden. Och sen är man... Ja, alltså man tänker inte att jag ska vara redo för Bimby till halvlek, utan man tänker inför nästa match jag ska vara redo att starta. Och det hade jag varit till imorgon oavsett om jag har Bimby eller inte. Nu har de här klubbarna inte spelat så många derbyn under de år du har funnits på den här jorden. Men vad har du för minnen av, finns det några minnen från Landskrona IP? Alltså jag har inga derby i minnena, det har jag inte. Men Landskrona IP har jag ju varit på såklart och sett matcher emellanåt med kompisar och föräldrar och så vidare. Men det är inga större saker. Vad blir viktigast för er för att ni ska åka gladast hem från derbyt? Att fokusera på vårt. Att vi ska spela vårt spel, gör det vi är bra på. Hur vi ska försvara, hur vi ska anfalla, vilka spelvägar vi ska göra. Att vi fokuserar på oss, det blir det viktigaste. För det är två lag som vill spela fotboll, vill äga spelet. Mm. Ja, men så är det ju. Vi är ganska lika lag i det sättet, både i siffror och tankesätt och så tror jag. Så det blir viktigt att vi fokuserar på vårt och gör vårt bättre än vad de gör deras. Tack så mycket.